Jesper Linda, det blir 3-2 hemma mot Skirö här i hemmapremiären. Skönt såklart att få börja på hemmaplan med en seger. Du fick avgöra matchen med 3-2, vi kommer dit sen, men hur känns det efter matchen? Ja, det känns ju skönt att få vinna en sån här match när det är så tajt liksom. Mm. Och matchen i sig då, hur tycker du att den är? Den står liksom och går lite fram och tillbaka och det är tajt hela vägen. Vad tycker du om matchen? Jag tycker vi gör det bra i första halvlek och sen ja, i andra blir det väl lite fram och tillbaka, men jag tycker vi gör det bra matchen ut. Mm. Ni har ju 1-0 i paus. Ja. Vad säger ni till varandra i halvtid? Nej, men att fortsätta bara, för vi har ju lägena och ja, vi skapar ju lägen, men de sitter inte, så det är bara att fortsätta att tugga i. Ni vet ju att det är ett bra lag liksom, och om ni bara håller i och liksom har lite tålamod som sagt, då kommer ju lägena och ni vinner ju den här matchen till slut. Och du får göra 3-2 där när det står och väger. Berätta lite om målet. Nej, jag åker väl från vänsterkanten och har kontakt med Sanna nere på höger halven. Och sen, hon är jätteduktig på att hålla liksom ögonen uppe, så hon hittar ju en fin passning mellan backarna, tror jag. Mm. Och skönt såklart att få peta in den. Och sen så, de har något bortdömt mål på offside och sådär, så det är ju tajt hela vägen. Ja. Och Skirö kommer ju vara med i toppen av tabellen, det är inget konstigt med det liksom. Hur viktigt är det att vinna de här tajta matcherna? Nej, men det är ju otroligt viktigt såklart att man är med och liksom på tårna hela tiden. För det är en jämn serie nu. Du är ny i det här laget. Hur känns det så här långt från att du kom till Villa Lidköping och nu då? Ja, det känns jättebra. Liksom med gänget och på isen och hela föreningen. Jättetrevliga. Härligt. Tack för idag. Tack.